Vi kör idag kanske den första känslomässiga 10-poängaren. Jag känner det, jag gillar den här redan nu alltså. Oj, jäklar, den vill inte vara med. Är det den som bromsar? Ja, jag tror jag bromsar. Den jäklar vad den går, alltså, den skottar ju något otroligt. Och den håller ju spår. Ja, så förutom när jag kör som en jävla sopa. Kommer snart kunna Förstör beställa. inte den här bilen med massa fakta. Man kan beställa en V6 laddhybrid vad det lider. Hoppla. Vad ska man ha skumpa då, hade de tänkt sig? Och nästa fråga var, skulle du vilja köpa en sån här? Det känns inte riktigt som jag, men det är ju tråkigt för mig att höra det. Ja, det är det. Men det känns inte du. Det finns en i den här bilen som den här passar lite bättre. Ännu lite bättre, ja. Ja. Hur god din champagne än är så kommer Dompa vara Dompa. Välkommen till Förnuft och känsla med Peder Karlsson, som står för känslan i det här. Och vad heter du då? Jag heter Förnuftet, Alrik Söderlind. En förnuftig människa borde ha stängt av mobilen innan vi börjar spela in. Eller hur? Kan man tycka. Svarar du nu så kastar jag ut dig i åkern. Sådär ja! Vi kör idag kanske den första känslomässiga 10-poängaren. Jag känner det, jag gillar den här redan nu alltså. Bentley är ju bilen för the modest man. Kan du säga vad som definierar the modest man? Eftersom du har haft åtminstone 2 stycken Bentleys. 3 har jag haft. 3? Varav 2 samtidigt. Det här Bentley Bentayga, den kom ju 2015. Ja. Och det är ju en systerbil kan man säga till Touareg och Q7 och Porsche Cayenne och sådär. Det är liksom samma grund egentligen. Okej. Hur känns det? Att det, liksom, det finns att någon den sorts delar? kappal och det finns Gant och det finns... I samma... Ja. Det får vi väl se när vi sätter oss i den. Ja. Kan vi sluta snacka Men och sätta oss, eller? det är alltså den mest sålda Bentaygan. Typ 4 000 per år, och Bentley säljer ungefär 10 000 bilar per år. Och de är ju mer än dubbelt stora som Rolls-Royce. Har förstås. du sett nya Continental GT:n? Ja. Fan vad snygg den är. Den är så vacker. väldigt snygg. Lyktorna, de är lite Det Continental är samma GT. på Continental GT. Ja. Och så trycker vi på den här snygga knappen. Sådär ja. Ja. Det är alltså mindre bagageutrymme än V90 i den här. Det är lite konstigt. Det är faktiskt. konstigt. Den här finns ju alltså då i 4, 5 och 7 sitsversioner. Så 4-sitsig, då är det riktigt jäkla lyxigt. Vad ska de 7? Ja, med en sån här ball-konsol och grejer. Ja, och bord och grejer. Sån ska du ha. Sån ska du ha. En sån måste jag ha. Men sen ska man ju också ha den här om man har många barn och 7-sits och så. 1 decimeter bättre benutrymme i uppdateringen. Det är otroligt mycket. Gud vad skönt. Man gillar ju interiören extremt mycket. Alltså de här kiltade dörrsidorna, lädret, detaljkvaliteten. Lite kolfiber och grejer också. Ja, det är det. Det här är en first edition, lite extra utrustad. Den här kostar alltså 2 085 000 i grund. Vi kör V8. Det är billigt. Ja, visst. Det är V8, det är den första av den här nya faceliften. Men den här versionen, den här bilen som vi har nu, kostar nästan 3 miljoner. Så att det är liksom, man laddar ju på. Man måste ha grejer. Nu ska vi se. Här bak finns det en liten mini-tablet som man kan ställa in. Klimat. Yes. Säten. Fantastiskt. Ja, det är helt magiskt. Ja, det är otroligt. Man kan inte tro att det är sant. Det jag gillar ännu mer, det är de här. Det här är Bentley. Ja, det är Bentley och Rolls. Ja, det är fint. Det är nice. Det är jättehärligt. Alltså man sitter... Men jag gillar inte att de ens säljer ett rökarpaket. Nej. Då kan de lika gärna sälja en spegel med ett guldrörpaket. Va? Det är väl mer... Här har du... De är inte kylda. Nej, det är lite dåligt. Ja. Vad ska man ha skumpan då, hade de tänkt sig? Alltså, du måste ju köpa den här 4-sitsversionen. Finns det champagnepaket i den? Nej, det är inte det. Ja, men i 4-sitsversionen? Ja, absolut. Där är det. Där ja, då så. Ja. Titta in i en motorlucka är helt meningslöst. Ja, fast det kan förutom vara kul. här är det faktiskt diamond stitching på den här ljudisoleringen där, eller vad det är. Det går du igång på, Det ser lite ballt ut. Ja, och sen är det en Bentley-logga och det är ballt, och oljepluggen är ball. Men sen kan man stänga här för det är helt meningslöst. Men det är kul att veta vad man har i bilen. Ja, vad är det då? Det är en 4 liters V8, 550 hästar. Oj, turbosar? Ja, dubbelturbo. De är ju stolta över att, först är det en Bentley-motor säger de, men det är det ju inte någonstvis. Det är ju en det är samma motor som alla andra. VAG-motor kan vi säga. Ja. Sen är de stolta över att de har start-stopp, stod det i pressmaterialet. Ja, och det hatar jag. Ja, och sen så det är det värsta jag vet, förutom röststyrning så är start och stopp det sämsta som finns. Men sen har de också faktiskt cylinderavstängning. Fingrarna. Japp. Så att den kan gå på 4 burkar för att spara soppa.
Sen så finns det också, kommer snart kunna Förstör beställa. inte den här bilen med massa fakta. Man kan beställa en V6 laddhybrid vad det lider. Hoppla. Och V12 kommer tillbaka, sägs det. Bra. 2021 sägs det, en speed. Den gillar vi. 600 plus hästar någonstans Ja, där. det är bra. Men vi kör nu. Vi får inte prata sönder den här. Det här är en Men bil. alltså, det nya här, det är ju att hela instrumenteringen numera är digital. Vad säger du om det? Ja, det tycker jag är sådär. Ja, och sen så är det en större och bättre navigation. Hela infotainment, de här... Jag tycker en sån här bil ska ha riktiga mätare. Ja, det är Bentley. någonstans tycker jag också det. Ja. Om man inte skulle gått liksom futuristisk Bentley. Ja. Alltså den första eldrivna Bentleyn kommer 2025. Den skulle kunna vara liksom... Ja, den kan ju få vara Way så. out. Ja. Den kan Men vara den här som ett tycker jag ska ha rymdskepp. riktiga mätare. Ja, den här är en analoga gammal... grejer. Precis som klockan. Ja, Snygg förresten. Kolfiber. Fräsigt. det är fräsigt. Det är mycket detaljer i den här bilen. Ja, man kan ju sitta, alltså, det är bara sätta sig i den här bilen blir man så här... Och trådlös laddning till telefonen. Man Yes. tackar. Kör nu! Är det så? Så Du kanske vet att du inte- kör fel håll på banan nu va? Ja. Ska vi köra offroad tycker du? Ja, vi kan köra lite offroad kan vi köra. Offroad, vi kör försiktigt här. Man sitter väldigt, väldigt högt i den här bilen. Alltså högre Kör än... rakt över istället, Kan jag knäppskalle. göra också. Knäppskalle. Är det bättre här alltså? Tänk nu på, när du kör, Ja. att dels att vi sitter i en SUV De är höga. och dels att den kostar 3 miljoner. Ha det så att säga med dig under ditt varv. Jaha, vad innebär det då? Att du ska köra lite försiktigt. Men den här är ju en sportig SUV, Ja, eller hur? ja. Den har ett sportläge, ska jag slå in det? Ja, tycker ja du? det skulle du absolut göra. Den har ju en så här aktiva krängningshämmare som ska göra att den är helt plan, att den inte ska kränga. Vägmärkesidentifiering. Begränsar funktion i det här. Nej! Vi är utanför bana, alltså vi är inte på väg och den vill inte att vi ska köra fort här. Skämta biljäveln. Går inte vara så. Det kan ju omöjligt vara så. Måste man ha typ terrängläget i för att få köra där inte navigatorn vet vad vi är? Ska vi prova det? Men det är ju orimligt. Jag tror de här bromsarna mattas jävligt. 2,4 ton väger den här, men den känns ju verkligen inte så. Den känns faktiskt Den går ju fort den här mycket jäveln. finare i... Oj, fast den vill ju inte vara med på kurvor. Va? Alltså, nej. Oj, den drar i ratten också på ett sätt Gör som den? jag inte hade väntat mig. Och nu är vi på gräset. Ja, det här är inte riktigt... Oj, jäklar, den vill inte vara med. Är det den som bromsar? Ja, tror jag bromsar. Ja, Nu känns det bättre. Den går ju bra den här jäveln. Det är jättefint. Och det är 22-tummare, vilket är naturligtvis väldigt bra för... Fy fan, ta det lugnt. Ja, men nu går den fint. Jo, fint för bilen kanske, men tänk på mig. Oj! Den har överstyrning. väldigt mycket riv i framdäcken. Det hade inte jag alls väntat mig. Ta det, Den är men bitig. Ja, den är ju farlig. Alltså, den är farlig faktiskt. Det var härligt. Ja, den imponerar genom att det var lite, alltså man tror att det här ska vara en slower, bara en sån här snäll sak. Men den är faktiskt väldigt aktiv och skojig. Ja, det här var pluspoäng på körningen. Definitivt. Har du manuell nu? M ja. Bra. M-sport. M-sport, låter som någonting annat det. Den har ju också i den här edition, first edition har den keramiska bromsar. Så den ska ju tåla det här. Det är ganska udda egentligen att ha keramiska bromsar på en sån här jävla bil. som en bil som åker runt i citykärnor och i Porsche. Men den här är faktiskt inte alls så Porsche som man tror. Alltså den gör ju någonting. Den här är... Den sticker ju. Ja, den här är lite tricky faktiskt. Klara, färdiga, gå. Och ett ganska schysst muller, ganska så, inte det här super... Åh, det här är lite ABS. Den känner att den drar iväg. Alltså, den vill verkligen, den vill. Det är som att man släpper kopplet. Bredställ med en Bentley med Tiger. Det är fan inte dåligt. Där igen. Jävlar. Alltså den är ju sportbil. Ja, fast faktiskt. den är förklädd till SUV. Helvete vad det går. Å andra sidan så har ju Bentley en jättefin race heritage. Men jäklar vad den går, alltså den skottar ju något otroligt. Och den håller ju spår. Ja, så fantastiskt förutom när bra. jag kör som en jävla Ja, men den är sopa. ju... Den har fått lite bredare spårvidd vill jag minnas. Riktigt feta däck. Som är gjorda för sånt här. Överstyrt ut.
45,60. 45-60. Det är ju jättebra. Ja, det är fan bra alltså. Det är bra. Det är riktigt jävla bra för den här stora bilen. Helvete. Nu kör vi. Då kör vi. Ska Med vi våran ha- Bentley. Åh, Alltså, komforten är ju egentligen det som jag gillar allra mest med den här bilen. Så när vi mätte upp den här förra generationen med V12, då hade den 64 dBA i 100 km/h. Och det är, jag tror det är den lägsta, bästa ljudnivåmätningen vi gjort någonsin. Alltså, så tyst. Men den här är inte riktigt lika tyst, för den har 22-tummare. Och man ska inte ha det. Om man... nej, jag tycker inte man ska ha det på någon bil. Nej. Jag tycker det är fånigt. Så att skippa dem och du kommer ha en av alltså marknadens kanske absolut tystaste bil. Ja, alltså mot Rolls-Royce också. Där, liksom, Där är där det ligger det. dödstyst. Där är det dödstyst också. Så att komforten är helt fantastisk. Sätena är Ja, underbara. det är den faktiskt. Man sitter jävligt bra här. Man sitter jättebra. Man sitter högt. Man har bra kontroll. Allting känns välbyggt. De här nackstöden är helt fantastiska. Och värdigt. Och så vill man brassa på så finns det 20 högtalare och 1780 watt. Och massa mos märkte vi på banan. Ja, Fan vad den gick. Va? den Jag gillar den här bilen. imponerande snabb. Ja, den var faktiskt mycket snabbare än vad jag trodde. Alrik, Japp. jag har ett batteri av frågor till dig Usch då. angående denna bil. Ja, vad härligt. Jag gillar dem. Ja, bra. Tror jag, hoppas jag. Är Bentayga V12 ett bättre köp än Rolls-Royce Cullinan? Undrar Fredrik. Det är ju helt olika. Just nu kan man inte köpa V12 för den Nej. säljs inte. Men de är olika nivåer, olika klass. Det är nästan dubbla pengen. En Cullinan kostar ju 3,5 i start. Den här kostar 2 miljoner i start. Ja. Så att men Cullinan är ju ännu mera extravagant, ännu tystare, ännu större bilupplevelse på något sätt. För den är ju alltså helt Ja. apart. Den är helt sjukt Jag undrar om det är härlig. några, även fast väljer man emellan dem ens? Jag vet Det är en inte. svår fråga alltså. Alltså den är ju jättestor och inte alls lika fin att köra, Cullinan. Den är bara ännu Den lyxigare. här är lite sportigare. Mycket sportigare. Ja. Mycket Jag har inte skojigare kört att köra. den. Ja, jag har kört den. Jag har kört den från München hem. Jag har kört den på Nürburgring. Jaha. Och jag har kört den i en terrängbana Men den här också. var sportigare. Den här är mycket sportigare. Så att det är Det olika... enda som var lite otäckt på banan, det var kraftleveransen. Det kommer som ett turbo, som en gammal 911 från 70-talet. Vet. Ja. Det kommer så här turbosmocka när man kommer upp i varv lite grann. Det Kommer kan- den eldriven? Det har vi redan pratat om. Bentleys första eldrivna bil kommer 2025 och 2023 så kommer alla Bentleys ha någon sorts eldrivlina i sig. Ja, men då så. Japp. Och nästa fråga var, skulle du vilja köpa en sån här? Det här känns inte som du. Det känns inte riktigt som jag, men det är tråkigt för mig att höra det. Ja, det är det. Men det känns inte du. Nej, nej. Det finns en i den här bilen som den här passar lite Ännu bättre. lite bättre, ja. Ja, Alltså, faktiskt. om jag skulle köpa en super lyxbil så är Rolls-Royce Raten som jag skulle vilja ha. Ja, kupén. Eller Bentley Continental GT. Bentley Continental GT Ja, är så den vacker. skulle jag vilja ha. Den är så vacker. Ja, och alldeles lagom den stor nya, också. ja. Alltså, Fan. den Men den vill här jag är ha. också ball. Jag gillar den här. Den är Jag visste att jag jättehärlig. skulle gilla den, men jag gillar den mer än vad jag tyckte innan. Och nu vill jag köra. hade jag behov så det av vore en bra sån om här du stor SUV så, alltså- stannade till så jag får köra istället. Gissa vad det kostar att ungefär driva den här bilen. Om du skulle köpa den, ha den i 3 år, betala värdeminskning och rubbet. Herregud. Andrahandsvärdet på Bentley är inte lysande. Nej, men det är inte på någon sån här superduper bil. Nej, det skulle kosta Det är inte så dyrt som du tror faktiskt. 30 000 i månaden. Ja, 40. 40. Ja, det är rätt mycket stålar. Och vet du vad skatten ligger på den här bilen? Den är säkert skyhög. 32 000 per år, under 3 år. Ja, det är rätt mycket alltså. Det är ganska saftigt. Det är rätt mycket. Men Det är jag- 100 000 i skatt på 3 år. Och det skojiga är med de här frågorna att den som hittar på den skojigaste frågan kommer få ett pris. Okej. Det har vi sagt förut. Ja, Så ja. nu gäller det att vi ska komma ihåg här Ja. vilken som var Kör. bästa frågan. Kör. Okej. Hur fan tvättar, torkar och polerar man taket om man inte spelar basket? Säger välkommen. Man gör inte det, Nej, helt det enkelt. gör man inte. Om man har en Nej. sån här bil så lämnar man in den. Då lämnar man in den i tvätten. Ja. Ja. Är Bentaygan verkligen värd priset? Det är ändå en Q7 i grunden, säger Oskar L. Men sånt där så kan man inte säga. För att man delar bottenplatta på något sätt. Den ser inte ut som en Q7 någonstans. Nej, du har en Q8, du vet ju Ja, att det är en skillnad i ja, känsla. ja, visst är det det. Ja. Visst är det det. Det var en dålig fråga, den vinner inget Nej, pris. den vinner inget pris. Hur många Bentley-emblem kan ni hitta runt
Och i bilen under Kletus. Det är några stycken, va? Det är säkert. Ja, Vi har men inte Nej. det här emblem. Nej, Det står ett den är B inte, här och där. liksom, vissa bilar har ju liksom kladdat över sig. När Rammen vi körde, Ja, den var ju bananas. Den var inte klok. Jag tycker det här är diskret. Det här är fan helt okej alltså. Egentligen, ska man vara ärlig, så behövs ju den här motorn som har den här som gör att den var skitkul att köra på banan. Men egentligen behövs den inte. Jag skulle nog också välja en mindre motor. Du skulle välja V6. För man glider i en sån här. Ja, man gör ju det. Fast man vill ju ändå, om man ska Det är trycka klart på, att man vill ha lite mos. Jo, men... du vill ju känna att du har mycket kraft också. Ja, jo. Du kan inte åka runt i ett stort skepp som Nej, inte nej, det är sant. Ja. Nej, det går inte. Nej, men den här är mycket sobrare. Den här är mycket mera chill. Eftersom Peder är ett stort fan av champagne, Det stämmer bra. så skulle jag anse det vara självklarhet att det smarta systemet, alltså navigationen här, infotainmenten i den här bilen, ska kunna navigera direkt till närmsta systembolag så fort man säger jag har slut på dompa. Det är en väldigt klok tanke. Ska vi prova? Men jag är alkoholiserad nog utan en sån funktion, känner jag. Innerst inne tror jag att du vill vara en fri man, Peder, som inte behöver jobba mer än en timme om dagen. Kan det stämma? Det stämmer bra. Så innerst inne behöver du en smart bil som en ID3. En billig bil som ger dig frihet, säger Dan. Och han har faktiskt en poäng i det. Ja, För man blir fångig under sina prylar efter ett tag. ja så är det. Och man lägger ut massor med pengar på dem som gör att man måste jobba massor för att ha råd med dem. Så att han har helt rätt i det på ett sätt. Att jag skulle förmodligen må bättre av att åka runt i en Golf från 86 som inte kostade någonting. Bästa frågan idag, ska du få en Tearshine-paket? Tearshine. Du, det var väl den där som fick en att fundera lite. Om man ska ha så dyra grejer, är det bättre att ha billiga grejer så man slipper jobba så mycket. Ja, Det är faktiskt väldigt klokt. Det var den mest filosofiska frågan idag. Ja, den var den mest filosofiska. Men den var bra. Det ska jag ta till mig och tänka på. Jag måste säga en sak. Ja. Jag tycker att den här fjädringen var en av de bästa jag har suttit i. Alltså, vi åkte på en jättedålig väg. Och den bara... Den flyter fram. Ja, Den flyter fram. den var väldigt bekväm. Extremt skön, trots de här däcken. Trots 22-tummarna. Det är nästan som man skulle kunna ta 22-tummarna på den här. Men det- jag skulle ändå välja 20-tummare. Ja, det är bullret som är lite för högt. Ja. Det är betyg nu. Jag gillar den här bilen skarpt. Jag väntar mig inte någonting annat än ett toppbetyg faktiskt. Nej, och du ska få ett toppbetyg. Den här ska få 9 points. Och Inte 10? nej, jag spar 10. Okej. Och vet du varför? Nej. För att jag tror att det finns som tillbehör, eller om det inte gör det så borde det finnas, en champagnekyl. Ja, det finns ju så superlyxiga baksäten, Ja. 2 sits och sådär. Ja. Så ännu mer stek. Hade det varit ännu mera lull och stek, för det vill man ha när man har en sån här bil. ska vara Jag är så här lite grann att jag kan tycka att det är lite synd att nästan synd att de gör den så sportig. Det är ballt. Men när jag sitter i den här så vill jag liksom bli omringad av bara lull och gull och myspys. Och den är sån, men den kunde varit lite mer. Ja, det Så kunde det vara kanske är ett tillvalspaket Blackboard, som hade löst det här. Men 9 points känslomässigt. Och så Jag gillar bättre. spara lite pengar på att köpa lite mindre fälgar. Ja, så det blir bekvämare att åka. Bekvämare att åka i. Den har ju luftfjädring och Vi är alltihopa. lite grann emot stora fälgar, både du och jag. Ja, det ser snyggt ut på bild, men nej, det är inte bra. Nej, det är inget bra. Det är inte bra för någonting. På med Det är 20-tummarna. helt extremt oförnuftigt och Ja. för känslan förstörs. Finns det lite såna här grann. bränslevärmare till den, tror? Det måste det göra, va? Det finns På det absolut. vintern. Ja. Sätt ditt förnuftbetyg på den här rackabajsaren. Alltså den här bilen är ju inte, den personifierar ju faktiskt oförnuftet på sitt sätt då. Alltså den är dyr, lyxig, svulstig, drar en massa soppa och alltihopa det här, men den är ju härlig också. Ja, Så att hur ska man kunna sätta ett bra ett förnuftsbetyg. Det går Den inte. är svår. Ja, men det blir 2,5 för jag gillar bilen mycket, men den är inte förnuftig. Kom igen. Nej, du har väl rätt i det. Nej. Men då skulle jag å andra sidan jag inte ha gillat den. Men alltså när vi... Nej, exakt. Men någon gång ska vi hitta den här 10-10-bilen. Då kör vi den här igen när det kommer en You bet. elvariant. Ja. Men, ja, Men nu drar vi och käkar, för jag är så hungrig så jag håller på att svimma. vi ska äta brittiskt. Ja, och vad är det då? Fish and chips. Åh, gud vad gott.